among ya. You give God an alumna. Amen. Spadin shera I famnen. Rex opram handen. Spadin shera I famnen. Mot lärgen e spinna. Far lärgen e dansa. Mot lärgen e spinna. Far lärgen e dansa. Toi rocken, toi rocken, så att jag får dansa. Toi rocken, toi rocken, så att jag får dansa. Ut i raderna långa, flickorna många. Ut i raderna långa, räckor om handen. Ta din kära i banden, räck så fram handen. I rocken, så jag får dansa.